Ursäkta, det ser lite sliten ut, för liksom alla andra bögar så vi är uppe och kollade på Super Bowl i natt. Men från ett miljardprojekt till ett annat, nu är det dags för gaygalan. Först giftermål och nu gaygalan. Tar livets goda aldrig slut? Ja, oj, nej, precis. Det är de två största tillfällen i mitt liv. Ja. Ett av målen här är att utse årets homo. Mm. Finns det någon sådan förebild som du önskat att du hade haft när du var yngre liksom, som kom fram? För du blev ju en sån själv. Finns alltså, det som jag, vi kan bara säga så här, att du tycker det är grymt till exempel sån här Linny som är nominerad eller Anton Hussein som har kommit ut som idrottsman och sådär. Det är liksom skittufft att det är så. Jag skulle vilja citera så här Christer Lindar som sa på Stjärna på slottet att hans generation, kanske min generation också, kanske är den sista generationen som kanske får uppleva sin ungdomskärlek så här, att hålla någon i handen på skolan eller liksom, du vet, så här, få en riktig, istället för att sin första kärlek är någon man träffar i en buske någonstans. Liksom. Så kanske det tycker jag är liksom fantastiskt. Alla de här unga är enorma. Hur gammal är ni nu? 17. 17. 17. 17. Mm. Då får inte ni, vad ska ni efterfesta någonstans? Jag har min mamma med mig. Jag har min andelen med mig. Men trots att Linny Barresjö betydde mycket för många under året så var det till slut Anton Hussein som tog hem flest röster i kategorin årets homo biotrans. Vann gjorde även konditorn Roy Fares som kammade hem titeln årets tv-personlighet. Gaygalan bakelse, hur skulle den vara? Ja, det skulle nog vara rosa i alla fall. Sen igen? Ja, men vad fan, rosa är ju gayigt. RFSLs förbundsordförande Ulrika Westerlund fick pris för sitt goda arbete på en gala hon inte är helt överens med namnet på. Ni vet själva att ni retar upp ganska mycket människor och jag tror kanske lite grann i onödan med det ordet. Vad skulle vara ett perfekt namn tycker du? Mm. Jag vet inte det, jag överlåter det till era kreativa hjärnor faktiskt. Men det är lite roligt att ni har infört just T då i år nu när väldigt många andra har infört Q. En bokstav efter, QX. Ja, lite så. Det var du som sa det. Det var jag som sa det. Det var jag som var det. Och vilka som gör enastående insatser för regnbågssamhället framöver återstår att se. Kanske belönas de på nästa års ABCDFKI Lommelo på QRS till UVXZÖ-gala. I väntan på det övar jag och Tobias Karlsson lite pardans. Quick, slow. Du kan ju. Ja, men du förde ju. Nej.